Ett år efter MeToo och snart ett år efter dammen brister. Nina Nyman, blev det någon verklig förändring? Det tycker jag. Jag tycker att det hände mer än vad jag skulle ha väntat mig då för ett år sedan. Jag tycker att vi har sett många bra konkreta saker som har hänt när det gäller olika former av planer för vad som ska hända i framtiden och också att det har satts in pengar på olika former av projekt. Den stora förändringen är ändå hur vi pratar om de här sakerna och att det har skett en förändring i var skammen ligger, att den har flyttats bort från offren och satts på förövarna. Det som jag ännu tycker att borde göras nu ganska snart är att hitta ett bättre sätt att prata om förövare så att det också är möjligt att gå vidare i den diskussionen. Att nu känns det som att den har stannat väldigt mycket kring att alla förövare är endera totala monster eller helt oskyldiga män som blir oskyldigt anklagade av galna feminister. Och när det ju ändå är väldigt tydligt att det här är en vardaglig sak som händer kvinnor, vilket betyder att det är också en ganska vardaglig sak för många män att göra de här grejerna. Och då behövs det ett bättre sätt att tala om det. Det som jag också, förlåt, fortsätter bara, som jag skulle önska mig är en aktivare roll från polisen. Att nu ser vi att många, trots att vi har ett stort förtroende för polisen i Finland, så finns det inte ett stort förtroende när det gäller de här frågorna. Och polisen har tyvärr varit helt tyst under det här året. Vad skulle du säga att har varit ett avgörande ögonblick i hela den här diskussionen, MeToo? Kanske helt hur det började. Att det genast från början togs på allvar. Det tror jag att var det stora avgörande i det här. Att det inte från början ifrågasattes. Sen har vi haft olika former av ifrågasättande diskussioner och det är jättebra. Men jag tycker det avgörande var just att det togs emot så bra från början. Hur syns MeToo i litteraturen annat än att 2018 blev året då Nobelpriset inte delades ut? Jag tror att vi kommer att få vänta med att se hur det här påverkar litteraturen. Att göra böcker är ändå en ganska så här tidskrävande grej, så att jag tror att det kommer vi ännu att få vänta på att se. Men er bok, Dammen brister, utkommer alldeles snart, den 29. Precis, det gör den. Det var inget lätt beslut för oss att ta att faktiskt göra en bok. Mycket för att det finns en tendens nu att allting kommersialiseras och att någonting som har varit en politisk rörelse blir en produkt, och det ville vi inte att det skulle bli. Samtidigt så valde vi att göra en bok just därför för att det skulle finnas någonting fysiskt kvar. Dels för de som känner sig delaktiga i dammen brister, att de har någonting fysiskt att hålla kvar i. Också att uppmärksamma när det har gått ett år, att ge en extra push för diskussionen. Ja. Och du har gett över stafettpinnen nu till Vilhelmina Öhman som har tagit över chefredaktörskapet för Astra. Hur känns det att ge över en sån här baby? En 100-årig baby. Det känns som att det var dags. Det är nu Vilhelmina startar chefredaktörskapet formellt vid årsskiftet, så hennes första egna nummer kommer ut i början av nästa år. Medan vi tillsammans har gjort det sista numret som kommer ut nu till julen. Och du doktorerar vid Åbo Akademi. Vad är ditt ämne? Finlandssvenska feminister. Självklart. Ja.